Tjena! Idag är vi hos en granne här. Han ska lära mig att göra korv, säger han. Får jag se hur det här lyckas. Han är expert på korv. Han har till och med en titel. Han är korvolog. Det är inte dåligt. Johannes heter han. Tjena, Johannes. Hallå, hallå. Sen har vi Abbe. Sen har vi Alba. Alba med Freja. Och Freja. Och så har vi lite mammor och fruar och allt möjligt här. Hallå, vem pratar du med? Jag pratar kameran. Med kameran där. Ja. Ja. Sådär. Och vi ska göra två sorters korvar. En, vad sa vi nu? En lite mer kokkorv. Ja, lite tysk chorizo, eller tysk bratwurst historia variant. Och en chorizo variant, en röd korv som vi ska röka. Ja. Så låter detta intressant, så häng med! Nu har jag tärnat upp lite kött här. Det är karé, det är sida och det är lite putskött som jag har styckat lite hemma, lite nöt. Och så är det, som ni ser, lite fruset. Och det vi ska göra nu, vi ska mala det här och sen så ska vi blanda i en grund. Och jag har en fin skiva som vi maler i idag. Och när man gör korv så här, eller när man maler kött, så bör man ha köttet lite fryst, för annars så geggar det sig bara i kvarnen. Fettet, det bara smälter där. Så det är bra med lite fryst. Så långt är jag med. Så långt är du med. Och om man ska vara teknisk så handlar det om att fettet inte ska separera från proteinet. Så att vi vill att det ska bli bindning i korven sen också. Vi kör igång, ni kanske brummar lite då. Då får man passa sig så man inte kör ner fingrarna där i också. Här har vi cirka 3 kilo kött. Vi försöker få köttet att inte överstiga 17 grader. Då vi har fettat våra verktyg ordentligt innan. Vi har fruset kött. Frusna verktyg. Kan man lägga in i frysen de två delarna innan man, när man kör på. Det ser ut som vanlig köttfärs ju. Det är det ju. Den är lite fetare än vanlig köttfärs. Högre fetthalt. Vad tar vi? Närmare 30%, va? Ja. Har en fusklapp här också. Vi har skrivit lite recept här. Om det här blir bra kanske vi lägger med det nere i beskrivningen. Nej, jag tror det blir bra. Ja. Nu ska vi blanda det här ganska mycket, så nu behöver vi lägga in det här i frysen en liten stund, så att det sätter sig. Så, då är vi tillbaka. Och det vi ska göra nu, vi ska blanda grundsmet och sen så ska vi dela upp den här smeten i två delar. Och så ska vi göra två olika kryddningar på den. Och då har jag lite salt här. Och det finns med i receptbeskrivningen sen. Så har jag även som bindningsmedel använt skummjölk då. Och då börjar jag med att sly det först. Och nu när vi blandar så ska vi inte göra som om vi blandar köttbullar eller pannbiff. Att man blandar löst, utan nu ska vi blanda detta ganska hårt så att vi får fram emulsion av det här. Då kan det vara bra att man är några stycken. Då börjar jag så här, bara för att få runt saltet, sprida ut det ordentligt. Börja få proteinet att binda med sig självt. Och det här är jättekallt och man får stora kraftiga nävar av det. Ja. Och om vi gör så här nu då, om Abbe kanske vill vara med.
kan du hälla i det där isvattnet som jag har. Isvatten då. Ska jag hälla i isbiten också? Inte alltihopa nu då, utan ja, en tredjedel kanske. Eller? Du låter det rinna lite som en stråle, som när man gör majonnäs typ. Ja, på luften lite så att den kommer upp, annars kommer det rinna ut på vägen. Typ så? Ja, börjar det. Och det är så ungefär som att knåda en deg eller någonting annat. Man kan säga att när isbitarna försvinner, att man är färdig. Så det tar kanske ungefär 10 minuter. Oj. Så det kan vara bra att vara två ifall man vill. Ifall man inte orkar hela vägen. Om man inte orkar, nej. Och än så länge så är vi inte riktigt nöjda med det här. Den är ganska... Jag har inte bundit upp i sig. Det går lätt att dra isär. Det blir inga trådar. Man kan likna det ungefär som vid bröd. Att man vill få fram glutentrådar. Här vill vi få fram proteintrådar då. Jag kan säga att vi behöver inte vara oroliga. Att det ska vara under... Att det ska vara under 17 grader här. Eller över 17 grader. Vi får reda på lite till. Nu är det så här att man känner på den. Ju mer jag knådar och drar. Jag gör såna här rörelser. Ju mer jag gör detta. Samtidigt som jag boxar den. Neråt. Det är för att få proteinet att... Det var ju ingen boxningsmatch då, utan det var ju boxarköttet va? Boxarköttet. Och nu ser man att det börjar redan nu, eftersom att det är så kallt. Och vi har tillsatt det här bindningsmedlen som vi har gjort på saltet. Då börjar det... Nu börjar det sätta sig. Ja, så har man stora satser kan man med fördel ha en maskin. Men nu gör vi ju inte så mycket, det är bara 3 kilo så att... Ja, tar du resten. Ska jag funna lite blod i fingrarna lite. Det blir kallt. Det är som att krama snöbollar här. Ja. Jag behöver mitt nu. Ja, det är spännande att se när ett proffs jobbar. Du måste då kolla på. Nu börjar det här bli en... Säger man homogen massa så... Märker vi att vi börjar komma dit. Ja, det är som en kletig pizzadel. Ja. Ni såg innan att när jag gjorde så bara ramlade jag av handen. Och nu börjar det klibba till sig ordentligt. Ju bättre klister, ju bättre är det då. Ja. Vem behöver gorilla glue? Just det, vem behöver gorilla tape när man har köpt? Nu börjar det bli riktigt tungt att jobba med. Ja. Så nu börjar det närma sig då? Det börjar närma sig. Och när jag tror att det börjar närma sig, då brukar jag göra lite till för att jag... Mm. Och när jag tror jag är klar så gör jag lite till igen. Ja. Nu går det knappt på. Och ni märker hela skålen följer med. Tack, Jabb. Varsågod. Sådär någonting. Ja, det ser ju onekligen kletigt ut alltså. Men det smakar, det är typ som slime. Ja. Ja, fast det blir ju inte lika utdraget som slime. Och det jag... Även om det har kletat sig lite så som jag vill, så vill jag att det ska bli lite längre trådar liksom. Mm.
Men det är nära. Vi ska ju faktiskt blanda det lite till sen. Ska ju göra. Ja, blanda i kryddorna med. Då blandas det också. Ja, just då behöver vi den här skålen. Vi ska ju dela upp det. Jag tror faktiskt att det är klart nu. Vi kan göra så. Och då ser man ju att det här är. Ja, den sitter ju verkligen ihop nu. Köttboll. Köttboll. Det blir ju en fin. Man skulle smasha den, blir det ju en fin burgare. Ja. Så här stor. Så. Och då kan vi. Om vi vill då kan vi ta och göra den första. Ja, då ska vi se vilka kryddor vi ska ha till det då. Vi ska ha hälften utav den med va? Hälften utav den va? Ja. För det skulle vi ha i båda va? Ja, lite vitlök. Då har vi lite hackad vitlök. Tar vi hälften där ungefär. Och sen skulle vi ha. Vad ska vi köra den först då? Den korv. Den lite kok. Ja, det kan vi göra. Vi ska hitta att persiljan har du bredvid dig där. Ja. Kummin har du en påse någonstans. Mm. Ja, det ligger där. Bara under mjölken. Där har vi den. Så. Lite kumminfrön. Det är bara att ta lite grann. Den köpte mormor och jag idag. Lite kummin där. Och sen har vi ju hela vår andra mix där. Ja, det kommer vi lägga i. Ja. Det kommer vi lägga i beskrivningen sen vad vi har i. Oj, det kanske blir mycket. Nej, det är inte. Ge lite lakritstoner. Ja. Och så kan du bara slå i den. Och sen slår vi i resten där då. Där har vi ju en jäkla massa kryddor. Och så tar vi lite persilja där, Stefan. Mm. Det är bra. Sommars kanske? Nej, dubbelt. Det är ju inte så stark persilja så det är inte så farligt om det blir för mycket. Då ska vi ha det i den andra sen. Men då blir det gott där då. Nu får vi se. Nej, det blir nog bra. Det tror jag. Här vill jag bara blanda runt kryddorna så att jag. Ser att de är ordentligt utfördelade över hela smeten. Jag vill inte arbeta den här smeten så mycket mer nu. Nu känner jag att den börjar bli lite. Det är för varm. Den börjar bli lite varm. Vi har ju tur med vädret att det inte är strålande solsken idag. För då hade det varit ännu värre. Men då kanske man kan kyla ner den en gång till och så fortsätta lite till. Ja, det är det att vi vill inte få fettet att börja separera från proteinet nu. Nej. Det ser bra ut. Där skulle jag säga att är vi nöjda med den. Och ser det ut så här. Då kör vi nästa blandning då. När du ändå är giggig. Ja. Det gör ju ingenting om vi får lite smak utav den ena korven i den andra. Det är inte hela världen. Inte idag. Nu gör vi ju korv till oss själva. Ja precis. Det hade varit skillnad om man gjorde till någon annan. Här har vi en salig massa kryddor. Och här har vi lite ost i denna också. Ja, och du kan bara strö ut det. Så. Och där hade jag lagt i vitlöken redan också. Aj, spännande detta. Hur ska detta bli? Spänningen är olidlig. Jag ska säga, jag gjorde korv en gång hemma för 8 år sedan kanske. Hade kanske inte riktigt läst på hur man skulle göra så att det blev ju så där. Jag fick äta alla korvarna själv. Det var ingen annan hemma som ville ha dem. Men jag var för snål för att slänga dem så jag åt upp dem. Men jag hoppas vi på att bli lite bättre. Min dröm är ju att kunna göra en riktig ölkorv själv. Det är dit jag ska komma. Men nu börjar vi med några traditionella och lära oss grunder. Det
vi gör nu är att vi kommer lägga dem här i kylen lite en stund till igen medan vi monterar grejerna. Korvhornet och korvsprutan och det här. Och under tiden så kan vi ju smaka och kolla att vi är nöjda med kryddningen. Ja. Så då steker vi små plättar. Jajamän. Vi gör små pannbiffar av dem. Vi ska testa bara för att kolla smaken, att vi är rätt med kryddningen eller om det är någonting vi vill korrigera. Så det är bra att göra det nu innan vi sätter dem i fjällsträna. Ni kan se att det är, kommer bli ganska stor skillnad när vi steker. Vissa de med den där. Och där har vi den lite rödare då och det här är den lite mer tysk. Då lägger vi dem. Ingen olja, ingenting. Det är så pass fett så att det räcker till. Det kommer räcka ändå. Den luktar väldigt gott i alla fall. Jag vet. Testar vi den här tyska varianten med där vi har lite mejram och persilja, kummin och lite annat. Och det vi testar för först och främst är att vi är nöjda med salthalten förstås. Men också om det är någonting vi vill korrigera i... Varsågoda. Ska vi börja med den här då? Ja. Den tyska. Men också om det är något vi vill korrigera i kryddningen. Den är fantastisk. Den är inte dum. Den är riktigt god. Du får en extra. Du växer fortfarande. Abbe dammar. Och då testar vi den här lite rödare varianten då. Lite... Det här är gott. Du märker vad stor skillnad det är fast vi har med samma grund. Ja. Att kryddorna gör så mycket. Ja, den här var bra. Och när man kryddar korv så vill man ju ha... Speciellt om man ska röka korv så gäller det att ha mycket kryddor i. För rök dödar mycket smak. Här skulle man nästan kunna ha lite mer chili. Men det gör vi inte, det behöver vi inte. Men man kan dra på med chili om man vill. Yes. Men bra. Då tycker jag vi... Då förbereder vi för korvhornet då. Yes. Då ska vi fylla på korvhornet och... Ja. Ja. Och det vi tänker på här är att vi bankar ut. Vi har lagt det här i frysen en liten stund. Vi vill ju ha så lite luft som möjligt. Det är ett ganska bra korvhorn här. Sådär. Det är från andra håll man kör i den här. Kanske inte alla har sån här utrustning hemma då, men han är ju expert då, så han har ju lite vassare prylar. En annan har ju liksom, jag har ju en kombikvarn hemma, en pytteliten. Hur är det? Och det har jag för mig, jag hade både korvhorn och mal i den. Ska så. Du kanske ha det? Här har vi blötlagt tarmar och vanliga tarmar som man köper i affären. Fråga efter svinfjälster bara. Svinfjälster. Då brukar jag bara dra ut lite grann här i början. Och det är för att jag inte ska få massa luft då på... Ja, det var det du nu, som lär. Ja, nu lär vi det låter så. Jag trodde det var maskinen. Och då drar vi på korvskinnet. Så vill jag ska köra. Ja, nu får man komma på egna roliga skämt. För det här. Ja. Nej, vänta lite Abbe, vänta. Det är lugnt. Och... Gör vi en liten knut på den. Så. Och då köper man i såna här förpackningar. Finns vi i köttet någonstans? Brukar det vara i affären? I kyldisken någonstans? Kött. Och då kan du börja köra där. Och då vill jag ha så tight som möjligt utan att den spricker. Jag håller emot lite med fingrarna. Jag håller lite motstånd. Ja, det är bra, Abbe. Är det tungt? Ja, faktiskt. Då är den kall och fin. Mm. Och så här snabbt som vi kör nu så behöver man ju inte köra. Jag har gjort detta några gånger. Ja. Så att jag känner till också hur hårt jag behöver känna emot. Men man får vara lite i samspel.
Vi kör ju hela korven här med en gång. Det tycker jag är enklast. Ja. Så måttar man in den sen. Ja. Den tog slut alltså. Den tog slut. Bra, då tar vi ju... Jag låter det här sitta kvar här lite. För det kan ju bli att vi... Vi vill, vi kan nästan lägga i den andra smeten så ser vi när den... Nej, vi sparar inte på något halmer då. Inte vara snåla. Och då har här vi... finns det resurser. Ja. Och här, nu knyter jag inte änden här utan jag sparar en liten bit också. Det är bara för att vi kanske får se hur vi vill lägga upp spelet. Och vi har ju massa olika vägar att gå. Vi har några luftfickor i den här. Och då brukar jag ta en kniv. Så håller jag fingret så här. Så att jag inte får för stort hål. Så pickar jag lite. Lite i varje sån luftficka då. Jag gör ett pyttelitet hål bara. Och det är... Ja. Nu är det korv på gång. Vad blir det nu? Korv! Nu blir det korv. Man får göra korv. Jag får göra tänkte att vi kan göra den här på två olika sätt. Och då gör vi en kringla tänkte jag. Det är snyggt. Som vi kan grilla rå. Och den storleken kanske kan vara kul. Mm. Det vi gör nu är att vi skapar lite utrymme här så att vi kan knyta den här igen sen. Så att... Då kan vi knyta den här. Nu var jag för snål. Det gick. Snoppar vi av kanterna. Eller ändarna. Det överblivna korvskinnet. En kringla. Och det vi gör nu är att vi sätter ett kors i den här. Då håller den ju ihop när man steker den här kanske. Ja. Det tappar inte formen. Nu är den lätt att hantera på grillen som ni ser. Mm. Så den kan vi ta. Stefan, du kan få bestämma hur stora korvar du vill ha. Ja, men soppas eller? Soppas. Då ska vi få plats i ett bröd kanske. Kolla, yes. Gröna Anna. Den kan ju sin... sin porslinshistorik. Och då kan jag lära ut ett trick här också då. Vi kan ju markera upp ungefär på skärbrädan hur stor korv vi vill ha. Vi har ju en knöl där. Ja, är den för kort kanske? Vi har en knöl där och så kan vi göra ett litet jack här. Det blir ju måren ändå. Så vi tar från knölen till jacket. Och då ser vi att det får ut. Då tar jag... Och sen tar jag en knapp till när jag gör. Så går det lite snabbare. Och det kanske inte behöver gå så himla snabbt alltid. Ja. Men, nej, men för då snurrar jag inte den andra upp heller. Nej. Ja. Och där. Och då ser vi att den där, hur vi ska tajta till den där sista. Flugorna. Mm. Det gör det inte. Då tajtar vi upp änden. Det är så där, det hade man ju säkert, när man gör det här själv, hade man ju säkert knutit den från första början. Så det är de här små trixen som är bra att lära sig. Och här ser vi har några mer luftbubblor. Mm. Det är ingen fara att man har lite hål i det här. Så. Nej. Och den här ska vi då lägga i lite sjudande vatten. Mm. Har vi de korvarna färdiga och så har vi en liten extra... Det är kockens. Mm, den steker vi sen. Ja. Det är slime. Vem behöver slime när man har tanken? Ja. Det är så slime. Man var flyger igång. War of the flies. Då
är det ju korvvevan igen där då sen. Ja. Korvenito. Kan du skicka ut här första tills vi ser att den röda korven kommer. Ska jag skicka ner dem? Ja. Kör på. Innan jag drar på nästa. Nu känner jag att det börjar. Ser du som det är bensin? Ja, just det. Man ser så bra. Batteri. Det är väldigt stilla nu. Yes. Där, stopp. Det här blir bra. Kan vi ha som till pastan? Mm. Ja, just det. Om man gör det hemma så kan man ju ta lite krossad is eller någonting och lägga i. Sista. Nu gör vi lite olika saker. Är du med när jag säger till? Nej, vi skulle egentligen ha satt i den smeten innan vi skar av den andra. Ja, om man hade velat spara de här sista. Ja. Men nu har vi redan tryckt fram här, så det jag gör nu, jag tar knyter. Och så säger jag till operatören. Mm. Nu kör vi. Och sen så innan så gillar jag att köra ut allt. Vissa gör så att de knyter en korv i taget liksom när man håller på att spruta. Men jag gillar att bara köra ut allting på en och samma gång. Att jag får en stor, en lång korv och jag tar det lite lugnt där, Abbe, nu när den här tar slut, den här tarmen. Jag skjuter på med lillfingret hela tiden så att jag har tarm framme. Då drar vi bara ut. Och Stefan igen, gör det. Vi kör väl samma storlek på dem, eller är det bra, eller? Ja, det är bra. De här skulle vi röka sen. Så vi kör alla samma. Vi tar pickarna lite först innan vi sätter igång. Sätter jag som sagt igen. Sätter jag fingret, sätter jag bara på den lite. Så åker man inte igenom heller. Nej. Man kan ju ha någon lite mindre nål, eller om man har någon syhistoria, eller något. Det är så där man provar potatis med. Ja. Så. Vill du testa, Stefan? Nej, gör du. Det är lika bra så. Så blir det bra. Ja. Vi ändå drar några varv runt. Så. Ser ju så lätt ut när någon annan gör det. Så. Känner man osten här lite när man håller på med den här? Man måste vara lite försiktig så att man inte... Ja, så inte det, osten gör hål. Ja, exakt. Och den sista korven. Det är lite mindre, men det gör inte. Den är lika god för det. Den är lika god för det. Den är naggande. Och då tar vi bort det tipp. Och så pickar vi en gång. Nu pickar vi på andra sidan förut, så vi har pickat lite på den här sidan också. Och det vi gör nu är att vi kommer lägga de här korvarna på en tallrik och lägga in dem i kylen. Och låta dem liksom lufttorka lite. Så att helst över natten. Nu kommer inte vi göra det idag. Och det är lite för att skinnet ska torka ut, köttet ska sätta sig ordentligt.
ska lägga de här korvarna som vi gjorde förut, de här bratwurstaktiga. De ska vi lägga i lite sjudande vatten i 20 minuter, ungefär 80 grader i 20 minuter. Och den här ska vi grilla. Ska vi grilla den nu? Yes. Så det vi gör, då är vi... återkommer vi om en liten stund. Ja. Här, då är vi tillbaka i mitt kök. Då ska vi grilla på den här rackenbajsan. Lite olja. Då tar vi lite rapsolja bara. Smetar vi lite där. Så vänder vi på den en gång med, så smetar vi lite där. Får vi nog med det. Kör vi grillen på lite medelvärme. Lägger vi den här i mitten bara. Ja, ser gott. Det är ju tysk korv. Ja. Det är alltså den råa korven som vi har gjort, som vi satt upp med grillspett. Serverar, vi gör en sån lite smakprov och så serverar vi den med lite senap bara. Kommer då det stora provsmakartestet. Det är supergott. Nej, jag vill inte testa. Testar jag också. Inte torr heller, den var väldigt saftig och god. Säger du Abel? Mm-hmm. Skål då för en lyckad korv där. Mm. Skål för lyckad. Ja. Så, då får vi gå och fortsätta med den andra korven. Ja. Den som vi ska koka först då. Ja. Och då har vi det här vattnet. Ungefär 80 grader ska jag säga. Utan att ha känt på det för mycket. Det jag gör nu är att bara lägga ner korvarna. Och vattnet kommer ju bli lite kallare direkt när jag lägger ner korvarna också. Så får de ligga och sjuda här. Och ni ser med en gång att de börjar ändra färg. Den här kommer bli ganska vit den här korven. Så kommer de ligga här och dra ungefär 20 minuter. Och så kollar vi värmen i dem sen. Ja, då har de kokat lite korvarna. Yes. 20 minuter. Legat och sjudit. Och då har vi gjort ett isvattenbad här så vi ska kunna kyla ner dem snabbt.
Och så har jag satt en liten termometer i då. Ja, jag tänkte på vad det som skramlar. Ja. Det var termometer. Och korvspadet kommer vi spara och koka potatis i. Ge lite smak åt potatisen. Så ska vi göra en potatissallad. Ja, potatissallad till den. Kartoffelsallad. Nu får de här ligga i kylen sen när vi har fått dem ligga här lite och dra. Och sen grillar vi dem. Sen grillar vi dem. Då ska vi prova det här goda nu då. Ska vi se hur det går. Ja. Då har vi torkat de här lite. Och så har vi satt på våran kallrök. Kallrök. Känner att de är torra på. Mm. Det luktar spån nu. Eller trä. Grillat trä. Där. Vad var det för spån vi hade? Al. Ja, det här är bok. Bok hade vi. Bokspån. Och. Får de gå där en stund? Ja, nu tar vi hand om det som satt fast i korvsprutan förut. Och korvsmetarna. Ska vi göra lite pasta för 8 personer här. Jag lämnar alltså ingenting åt slumpen. Nej. Det som är bra, men sen här dagen när du och hjälper till va, så då behöver jag ju inte göra allting. Det är det bästa med hela dagen. Ja.
ska vi prova den här goda pasta, krämiga pastan med korv. Med korvspinning. Ja, det här är... Det var inga ben i den här. Nej, det var underbart. Vad gott. Ja. Nej, nu får vi mata familjerna lite också. Så syns vi snart igen. Japp. Hej på oss. Så, nu har vi tagit ett beslut att nu har ju korvarna gått här i ungefär 2 timmar. De får ligga 2 timmar till i kallröken här. Sen lägger vi dem i kylen, så grillar vi dem imorgon förmiddag och äter lunch på dem. Mm. Det blir strålande. Ja. Har det varit en bra dag hittills? Jättebra. Har vi lärt oss någonting? Ja. Ja, det har vi faktiskt. Det är en ny morgon. Eller, det är en ny lunch. Nu ska vi köra en liten korvlunch då med de korvarna vi rökte igår. Tänt upp grillen här. Ska vi lägga på dem? God värme. Så där, då är vi färdiga med korvarna. Äntligen. Ska vi provsmaka den här? Vi rökte ju den igår kväll på kallrökning. Och så har den vilat över natten i kylskåpet. Och så har vi grillat på den nu. Mm. Nu provar vi då. Smaskar. Hon har skjutat även här i Norrberg. Ja, ja. Jag tänker... Det är inte lätt att få sådana trygghetsbilder. Vet ni när man har färdigt? Ja. Den är varm. Men var god. Det var inte sista gången jag gjorde den, det kan jag ju tala om. Det kommer ju bli fler gånger. Filmar ni nu? Sådär. Nu ska vi äta färdigt här. Och så får vi hoppas att ni tyckte det här avsnittet var roligt. Kanske kommer fler sådana här om ni tycker det är roligt. Lägg en tumme upp. Och glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så syns vi snart igen. Tack för oss. Hej!